Jag vill bara säga, exakt, vi delar ut budgeten sen. Du var för snabb här. Du måste stå och hänga på tröskeln här, va? Jo, men efteråt. Den där delar vi ut efteråt, eller hur? Eller? Okej, du kommer dela ut den här. Bra. Och Örjan, han kommer fördela ordet efter att Ali har presenterat. Och Sam, han sitter där ute. Sam kommer att styra upp enskilda intervjuer, så prata med honom. Tack. Tack så mycket. Välkomna till presentationen av Vänsterpartiets vårbudgetmotion. Som ju då är ett svar på de bedömningar som regeringen gör, de riktlinjer som regeringen föreslår i sin ekonomiska vårproposition. Det här är de saker jag tänkte prata om idag, om hur vi ser på ekonomin och vad vi föreslår här framöver. Det är bara att konstatera inledningsvis att vi har en situation i Sverige där vi under lång tid har fått en ansamling av förmögenheter hos en mycket liten grupp i samhället. Vi har en utveckling som går längre än de flesta andra demokratiska industrinationer, och det här är någonting som får också effekt på resten av samhällsekonomin. Det här är ju någonting som innebär att dels att om man tittar bakåt så är det en effekt av att vi har haft inkomstklyftor, men också att det har varit väldigt fördelaktigt att äga kapital i Sverige. Det innebär också att en stor del av resurserna i den samlade ekonomin hamnar på ställen där de inte kommer alla människor till del på ett sätt som vore lämpligt och rimligt. Det skapar skevheter i hela ekonomins sätt att fungera. Och det är någonting som syns på flera olika sätt. Vi kan se idag ett problem som jag menar, i grunden är sammanhängande, nämligen att vi har en helt annan situation på arbetsmarknaden än vad vi har haft under stora delar av efterkrigstiden. Vi har en situation där vi idag verkar så att säga vänja oss vid att ha en arbetslöshet som ligger runt 7-8%, och att det anses som helt fine och helt okej. Okay. Vi ser här att även om vi lägger in regeringsprognos så är det också framöver så att man ser en arbetslöshet på 7%, vilket då implicit kan ses som att så ser man att ekonomin är i jämvikt. Den situationen är ännu mer anmärkningsvärd och ska jag säga alarmerande om man ser på de underliggande siffrorna, alltså hur är arbetslösheten komponerad så att säga. Och då ser vi att vi har en tudelning på svensk arbetsmarknad. Det är långtidsarbetslösheten som har ökat och som biter sig fast. Och då behöver man ha politiska medel, politiska grepp som är inriktade på att lösa detta. Att först och främst se detta som ett mycket allvarligt problem och att sen se till att lösa detta. Och vi vet av praktisk erfarenhet historiskt i Sverige och i andra länder vad det är som krävs. Att det krävs kraftfulla insatser från finanspolitikens sida. De saker som vi ser är avgörande är att vi behöver ha ett stort kunskapslyft i ekonomin. Vi behöver ha stora investeringar. Vi behöver ha en aktiv arbetsmarknadspolitik. Och vi behöver ha en expansiv finanspolitik som gör detta möjligt och trycker ner arbetslösheten. Och just nu så är det ganska lite av det som är på plats och man ser ganska små spår av det också i regeringens proposition. Om man tittar på, nu ska jag se. Så. Om man tittar på hur de inskrivna på Arbetsförmedlingen idag ser ut, hur fördelningen av det ser ut,
så kan man se att man ser en bild av den här tudelningen av arbetsmarknaden. Det är mycket, mycket större risk att bli arbetslös och fastna också i långtidsarbetslöshet för den som saknar exempelvis gymnasial utbildning. Men det är samtidigt så att det finns massvis med människor idag i Sverige som har gymnasial utbildning och eftergymnasial utbildning som ändå är arbetslösa. Och där är det möjligt att få snabb effekt på arbetsmarknaden med en offensiv finanspolitik, med en investeringspolitik och en politik som ser till att hjulen i ekonomin rullar på ett annat sätt. Och det är ett väldigt resurslöseri som riskerar att bli också ge mycket långvariga effekter om man inte agerar i tid och inte agerar offensivt. Här ska jag också passa på att säga, det finns ju en diskussion nu efter det att Riksbanken kom med sitt räntebesked om hur penningpolitiken ska vara utformad och hur den liksom förhåller sig till de risker för inflation som man ser. Vi ser ju att den höga inflationen som vi har idag är en tydlig effekt av prisökningar som importerats. Vi har haft inflation i Sverige på tillgångspriser under lång tid. Men nu får vi en annan typ av inflation som är väldigt tydligt hänförbar till ökade priser på råvaror, på energi och livsmedel. Och det blir väldigt trubbigt att tänka sig att man ska hantera den inflationen genom en kraftig penningpolitisk omläggning. Det kan få väldigt dåliga negativa effekter på arbetsmarknaden i det läget som vi precis har beskrivit. Alltså hur arbetsmarknaden ser ut idag och vilken karaktär som inflationen har. Och det blir ännu viktigare av det skälet. Ännu viktigare av det skälet att se att de här problemen behöver man hantera med en aktiv finanspolitik. De delar av ekonomin som strukturellt har varit av den karaktären att man har haft en inflation i tillgångspriset till exempel, där är det också mer långsiktiga finanspolitiska helt enkelt ageranden som krävs för att lösa de problemen. Till exempel att vi har haft ett och det är ingenting som man kan lämna över till ett enkelt och ganska trubbigt reglage hos Riksbanken, utan det behövs en aktiv finanspolitik för detta. Vi har tidigare presenterat också det investeringspaket för klimatet som vi har kopplat till eller inför utan att ta den typen av grepp. De greppen som vi behöver måste vara anpassade till problemets faktiska karaktär. Och då är det här investeringspaketet för klimatet som är en nödvändig komponent i det. Och jag vill igen då påminna om att med det moratorium för överskottsmålet som vi föreslår, med en övergång till ett underskott på ungefär 1% av BNP under ett 10-årsperiod, så skulle Sverige alltså fortfarande, så som den här grafen visar, med rimliga antaganden ha en mycket låg statsskuld i förhållande till BNP. Väsentligt lägre än vad genomsnittet under lång tid om situationen i sjukförsäkringen. Vänsterpartiet har ju flera områden, särskilt för de som är långtidssjuka. Men vi har också en situation där vi såg att vi fick en temporär ändring av karensen i sjukförsäkringen under pandemin. De effekterna av det har vi sett. De är positiva när det gäller att försöka ha vettiga beslut när man är sjuk. Om det är lite sjuk eller mycket sjuk, men möjligheten att, så att säga, stanna hemma måste kunna finnas. Och vi vet att den är väldigt annorlunda beroende på vilka yrke man har. För oss är det självklart att det nya läge som uppstått när regeringen har tagit bort den här temporära lösningen med karensersättning, att den måste ändras. Vi behöver få tillbaka karensersättningen inför
att ett nytt och permanent system är på plats där karensen försvinner. Vi ser att det finns en mycket stor namninsamling som går hand i hand med den. Vi har ju, jag återkommer strax till det, vi har ju presenterat förslag gällande pensioner exempelvis. Vi har varit tydliga med att det är inte möjligt att framöver styra på våra mandat utan att man erkänner att det finns ett problem med för låga pensioner och att man vill göra någonting åt det. Vi ser frågan om karensen på ungefär samma sätt. Att det kommer inte vara möjligt att tänka sig att styra på Vänsterpartiets mandat med mindre än att man är beredd att göra någonting åt den här situationen i sjukförsäkringen. Exakta lösningar kan man alltid diskutera. Vi är ju ett parti som är öppna för samtal och förhandlingar. Men vi konstaterar att det här är ett förslag som ligger i 5 miljarders klassen om man tar hela kostnaden för staten. Man kan tänka sig olika fördelningar mellan stat och arbetsgivare. Men det är helt nödvändigt. Det kommer vara helt nödvändigt att göra någonting åt den här situationen som är väldigt speciell för Sverige. Det är ju inga andra nordiska länder som har den här typen av karens. Så det, och det är också någonting som vi skriver om i vår budgetmotion. Pensionerna har vi ju konstaterat är för låga. Det här är bakgrunden till att vi har varit så bestämda med att vi behöver göra någonting åt pensionssystemet. Det förslag som nu ligger på riksdagens bord handlar ju om ett garantitillägg för de pensionärer som har det sämst. Men vi har varit tydliga med också hela vägen att vi inte ser det som den enda komponenten i en förändring av pensionssystemet, och nu så har vi ju också presenterat förslag på höjning av inkomstpensionerna mer generellt. Nooshi Dadgostar presenterade det på 1 maj och vi skriver mer om det och mer detaljerat i den motion som nu läggs på riksdagens bord. Det förslag som vi innebär en höjning av den allmänna pensionen procentuellt sett med ungefär 13%. Det blir en enklare ingång i pensionssystemet med tydligare koppling till bruttolönen som man har då haft när man arbetat och det utfall som blir via pensionssystemet. Och det här skulle innebära att kompensationsgraden när det gäller allmänna pensioner skulle höjas till omkring 60% för de flesta pensionärer. Någonting som mycket mer ligger i linje med de löften som angavs också när det nuvarande pensionssystemet kom på plats. Man kan se några exempel för vilka effekter det här skulle få. Som man ser på den här tabellen så är det ju den inkomstgrundade pensionen får ju en procentuell höjning, och då blir det ju högre för den som har högre lön. Om med garantitillägget så blir det en justering för de som har lägst pensioner, men den sammanlagda summan ser ni ju längst ner i den här tabellen. Med de här exempel med tre olika personer då som har olika lön och olika pension. När det gäller effekterna för de offentliga finanserna kan man säga att det här är ett förslag som då ligger i 19-20 miljarders klassen. Men kostnaderna fördelas då mellan, kan man säga, det som idag ligger i statsbudgeten och det som ligger i själva ålderspensionssystemet. Och grunden till det är att vi har mycket stora tillgångar i ålderspensionssystemet. Och som vi kan se på nästa bild här så prognostiseras ju det här lite tekniskt här, det så kallade balanstalet som då har att göra med
med relationen mellan tillgångar och åtaganden i pensionssystemet framåt, att den också prognostiseras fortsätta att öka. Med vårt förslag så skulle man så att säga få ett litet hack nedåt på den där kurvan och sen då samma prognos framöver. Och det innebär helt enkelt, om man ska säga vad det liksom betyder, det betyder att vi ser det som väldigt rimligt att de som är pensionärer idag och de närmaste åren får ta del av de resurser som finns i pensionssystemet. Det är i linje med de löften som angavs när pensionssystemet kom på plats. Det är i linje med en idé om rimlighet i ekonomin och fördelning mellan olika generationer. Och det är också någonting som ligger i linje med vad man har gjort när man har varit yrkesaktiv. Så att det är ju fortfarande så att pensionssystemet är, det här är inom ramen för det pensionssystem vi har idag. Det vill säga den pension man får är ju då kopplad till det arbete man har gjort och den lön som man har haft när man var pensionär. Men det är väldigt rimligt att pensionärerna som blir pensionärer de närmaste åren, är pensionärer nu och blir det de närmaste åren, får en bättre ekonomi och att vi är med och tar det ansvaret tillsammans. Tekniken för det, skälet till att det blir en kostnad för staten, är ju då att vi ändrar i kompositionen av arbetsgivaravgifterna, kan man säga. Alltså ingen höjning av arbetsgivaravgifterna, men en ökning av den delen som går till pensionssystemet, vilket då innebär en minskning av den allmänna löneavgiften då. Så att staten tar den kostnaden och vi delar på det gemensamt. Till sist så vill jag påminna om ett centralt problem i svensk ekonomi som inte försvinner och som kommer att behöva hanteras i åren framöver. Vi behöver fler anställda i välfärden. Sverige är ett rikt land, har blivit rikare på många sätt, men det är ingenting som märks för många som arbetar inom välfärdssektorn med att bära vår gemensamma välfärd. Och det är inte så konstigt. Om man tittar på den vänstra grafen här, så ser man att i förhållande till befolkningens storlek så har det som grovt sett kan sägas vara anställda i välfärden, alltså kommunfinansierad sysselsättning, inte ökat utan snarare minskat då, särskilt sedan 2016. Och om man tittar i förhållande till den äldre delen av befolkningen, 65 plus, så är den utvecklingen ännu mer tydlig och dramatisk. Och det här är någonting som behöver politiskt handlingskraft. Vi kan inte trolla med det här på något sätt genom att be folk springa fortare eller hålla pep talks till dem som jobbar inom äldreomsorgen, utan det är fler kollegor som de behöver, och det behöver vara en bärande del av hur den ekonomiska politiken utformas framöver. Tack så mycket. Jag hittar inga liksom övergripande tabeller på kostnader och så. Har ni samma budgetsaldo som regeringen eller har ni större underskott? Ja, alltså regeringen har ju inte, det är ju inte en budget som regeringen lägger fram, utan det är ju bedömningar av den ekonomiska politiken. Och därför så ser ju också vår motion ut på det sättet att vi presenterar hur vi ser på den ekonomiska utvecklingen framöver och vilka viktiga komponenter som behöver finnas med där. När det gäller att få ihop ett helhetligt budgetförslag, så är det förstås någonting som vi kommer att förhandla om och i värsta fall då lägga en egen budgetmotion om i höst. Men vi har ju presenterat en idé om hur vi ser på det finanspolitiska ramverket och överskottsmålen, och vi har ju också sagt tydligt och kommer att säga framöver också att vi behöver ha en skattepolitik i Sverige där man tar in mer i skatt samlat sett än vad man gör idag. Däremot så kan man gärna ändra en del av kompositionen av beskattningen. Men exakt hur det ser ut och hur många kronor som ska tas in beror ju på vilka reformer vi i övrigt föreslår, och det kommer vi naturligtvis att presentera. Nej, därför att det som man då kallar för det politiska ramverket, men vi har ju lagt budgetar hela tiden där vi har varit tydliga med hur vi finansierar våra välfärdsåtaganden, det som är löpande. Så att det kommer vi behöva återkomma till.
Du sa att när ni var, eller slopande av karensavdraget är det så att säga ett ultimativt krav för att ni ska, eller? Jag sa inte det ultimativt. Nej, förlåt, det var det jag tolkar det så, men ni stödjer bara en regering som gör någonting åt detta. Så här, val på. För oss är det väldigt tydligt att det vi går till val på, det kommer vi ju också att driva efter valet. Så att det är inte bara någonting vi säger att det verkar skoj. Sen så sa jag ju också väldigt tydligt, och det jag vill understryka det, att vi är väldigt öppna för att diskutera olika lösningar på det här problemet. Men jag har svårt att se hur vi skulle kunna komma överens om någonting som vi är nöjda med, som inte innehåller en lösning på det här problemet. Jag undrar därför att regeringen har tillsatt en utredning som är klar i september 23, men då menar idag, vi har lösningen på plats, och egentligen så är det inte heller väldigt mycket att utreda. Vi har 30 års erfarenhet av det här systemet. Vi resonerar runt exempelvis fördelningen mellan stat och arbetsgivare. Det är sådana saker som är naturliga att kunna diskutera och förhandla om. Men det här kommer att vara en del av det som är vår förhandlingsingång och våra prioriteringar. Bara en fråga till. Era pensionsförslag är ju väldigt likt det som Sverigedemokraterna la, om du kan det förslaget. Nej, okej. Nej, det är väldigt likt i alla fall. Men när det gäller den här inkomstindexjusteringen, hur ser den? Lagt ett liksom en förstärkning av pensionerna generellt, och vi har varit nu väldigt tydliga med hur vi ser på allmänna pensionssystemets ekonomi som ligger så att säga utanför statsbudgeten men innanför den offentliga ekonomin då. Och det här är ju om ni låter inkomstindexjusteringen slå igenom även på sånt som BTP, garantipension. Nu är lite osäker på det. Ja, det kan vi säkert reda ut. Ja. När det gäller finansiering då, så tycks er enda finansieringskälla vara ett växande budgetunderskott, och ni vill att det då ska uppgå till 50% av BNP. Hur pass ansvarsfullt är en sådan finansieringskälla? Så att budgetunderskottet ska gå? Det står Vänsterpartiet föreslår ett långsiktigt mål för den offentliga skulden. Den sätts till 50% av BNP. Ja, just det. Det är ju inte att budgetunderskottet ska vara 50%. Det är väldigt ansvarsfullt. Därför att det som är ansvarslöst vore ju att ha en finansiell ordning som strävar att om vi tittar på hur läget ser ut idag, så har vi ju en statsskuld i förhållande till BNP som ligger långt under till exempel EUs genomsnitt. Men det är också så att vi har ett system som inte ens fungerar så som det var tänkt från början. Det vill säga det vi har som skuldankare, det är inte konsistent med det överskottsmålet som vi har. Med nuvarande räntelägen och så vidare, så kommer det att vara så att om vi gör de överskotten som överskottsmålen stipulerar, så kommer vi få en ständigt sjunkande statsskuld i förhållande till BNP. Och det här är ju inte någonting som är ansvarsfullt, utan tvärtom så innebär... Regeringen har ju ansvar... KD kommer att anpressa det här alldeles strax. Jag måste gå vidare superkort till Dagens Industri och sen till TV4. Men det är bara enskilda intervjuer här utanför. Alla får ställa följdfrågor. Hur påverkar det ert samarbete med Socialdemokraterna om de gör ett utrikespolitiskt vägval som ni inte står bakom? Jag tänker på NATO. Det är ingenting som jag tänker diskutera i pressträff om vår budgetmotion. Vår ställningstagande om NATO är tydligt. Pensionsförslaget går igenom riksdagen till exempel. Blir det då så att säga en punkt till på listan där karensavdraget? Eller... Ja, alltså... Där har det inte heller riktigt gått er väg. Ja, alltså det är väl ganska givet att man preciserar fler förslag när man utvecklar nya förslag och man sätter samman listor inför valet. Och vi har ju en helhetspolitik som vi går till val på, och sen så utgår vi från att vi kommer att behöva förhandla och diskutera med andra partier som vi kan tänka oss att stödja och bilda regering med eventuellt. Och så fungerar den politikutveckling som vi presenterar idag. Jag bara undrar så här. Ni säger att ni vill ha en... Alltså, så här.
Det investeringspaket som vi har presenterat och som är kopplat till den ändringen. Då undrar jag, den här pensionssatsningen, det är också ett underskott. Ska det då finansieras inom budgetutrymmet? Är det så ni tänker? Ja, alltså vi kommer, det förslag som vi har lagt, det ser man vad det får för finansiella effekter för staten. Och det innebär att det då hamnar på kostnadssidan hos staten då, alltså i budgeten. Men den kostnadssidan, och den kommer vi behöva, redovisar inte ni idag, utan den kommer det kommer vara en del av en helhet, absolut. Ja, tack. Vi måste förbryta, men Ali finns här för enskilda intervjuer. Ja, tack.